Kom in. Hey. Hey. Sta je? Nee. Hi. Als je doet. En doe mee. Mhm. Kijk. Is het wel? Hm? Dat is bra. Niet in huis. Oh. Stoer. Snap je? Yes. Dat is weer cool. Hm? Kolla. Mijn nieuwe bakken spint. Ligger också på Facebook. Så? För att promota din föreställning lite. Okej. Okay. Många som har likat den eller? Mm. Vad fin det var. Jag kan byta. Nej. Jag... Men då jag fattar inte. Vill du eller vill du inte? Att du ska byta. Nej. Nej. Okej. Okay. Jag vill inte liksom. Det... Det har ju gått jävligt fort bara, liksom. Men ibland är det att prata lite med väggen när man pratar med dig. Mm. Jag tycker om dig. Jättemycket. Mm. Men du ska få göra ordning nu. Så du blir klar. Mm. Lite fint. Tycker du? Mm. Kör då. Vi ses sen. Det går jättebra. Okej. Vi ses sen. Ja, det gör vi. Mm. Bra. Hej. Hej då.